Hej allihopa och välkomna till en till onsdagsuppdatering med självaste. True, hej! Ja, självklart. Idag så har vi, jag läste lite snabbt, det var inte så där jättemycket att läsa, men ni kan gå in på Stadshubs hemsida och läsa på nyheterna. Det är Röda snöret Stig som har kommit idag. Det finner ni i Firegirl, om jag inte hör helt fel. Den är i Firegirl, va? Ja. Nej, jag vet inte. Hallå. Hallå. Jag ska bara springa upp och ta den här grejen i Morland först. Ja, men... Har de släppt en... det har råkat hända någonting i Starship här. Precis, när man loggade in och råkade läsa i Global så var det världens... Ja, det var ett litet kaos här, hörde jag. Det fick jag av ett mejl här av dig. Nej, jag ska inte... Det var så... Nej, jag vill inte göra det här nu. Kör du. Jag råkar klicka på skottsvandrande djur och grejer. Det har kommit en häst som är helt ny. En ny ras. Som inte ska vara här, verkar det som. Ja, den har kommit lite för tidigt. Oops. Vart har vi den? En i Fort Pinta och resten i Steve's. Okej, var ska vi? Ja. Var ska vi? Jag vet, ska vi Fort Pinta kanske? Ja, eller? Det är ju närmast. Så är väl främst. Ursäkta hästrasen, men jag levlar som sagt som alla andra. Så jag är så glad att de har tagit att man kan ta bort det magiska, för annars skulle den här se ut som en skelett. Ja, men nu är den ju söt. Ja, men jag gillar ju inte kortröstar. Jag vet inte varför jag köpte dem. Därför att du behövde förstås en bra linhäst. Du behövde en skeletthäst. Ja, men jag hittar... men jag har ju gjort en ganska cool, eller jag tyckte den var ganska cool, bara för att jag är gammaldags, men en ganska cool TikTok med dem. Då ska vi se här. Här har vi den. Ser ni? En Passofino! Ja! Yeah. Är ju fin. Alltså, helt underbar. Men jag känner mig så här lite som jag gör något fel när jag ens tittar på dem. Nej, alltså jag måste ju köpa en nu, bara för att. Men jag måste, vi åker till Styrs och kolla. Ja, okej, far till Styrs fort. Fort till Styrs innan de kommer på att de har gjort något fel. Så det är inte att fuska och köpa dem då? Nej. Då ska jag också ha en. Minst. Hur kan det vara fusk att köpa något som finns i spelet? Förklara det, ja, men, för mig, Drew. Ja, men jag vet att någon gång så släppte de ju något blått uppdrag som blev gult igen och vad det var. Kolla, och här är det jättemycket folk. Ja, det är klart. Som sagt, kolla Global. Oh my god. Japp. Yep. Kolla, den svart då. Och här är skäck. Och den här. Ah, den här är min. Vänta, här är borta i några också. Hur många är det? Den här i mitten här, mellan den svarta och skäcken, den ska jag ha. Ja, den ljusbruna. Ja, eller vad det är för konstig färg. Här är någon... vänta nu. Här är god, det är en becksvart här borta. Oh my god, underbar. Me love, jag älskar svarta hästar. Vänta, var inte den andra svart också? Ja, men den var svart och så hade lite vitt på sig. Måste titta. Den här är helt kolsvart. Och den här, nej men åh, den här är ju så här jättemörkbrun. Jag trodde det var en svart här också. Vadå? Ah, nej, det är mörkbrun. Nej. Ja. Ah. Åh, men de är jättefina. Jag ska ha alla. Fast jag är inte skadad Starcoins nu, men jag köper den svarta. Jag köper den andra. Vad ska den heta? Åh, herregud, nu kommer vi stå här i 5 år. Nej, nu fick jag fick. Nej, men det här tar jag. Jag tar bort här hälften, så tar jag Butterfly. Det blir bra. Uh,
Men alltså, okej. Okay. Vad ska den här heta då? Cupcake, alltså hallå. Men vilken, är det den svarta? Det kan heta Storm. Ja. Oj, nu. Ska vi hämta dem? Ja, har du den nya? Alltså lite att jag vill hämta den. Alltså mycket hellre än när jag sitter på. Alla andra har ju sina sådana. Ja, men precis. Vi kan inte känna oss utanför här nu. Det går inte. Jag vill prova gångarterna. Vad alltså, tror du de kommer att göra? Kommer de att ta bort dem här nu och sen släppa dem igen? Eller vad tror du? Jag tror nästan att de... Alltså, nu är det så många som redan har köpt dem. Alltså, vi såg ju själva. Ja. Ja, ja, det vimlar ju av dem. Okej, nu måste jag bara hitta den också. Oh my god. Nej men hallå. Vad tog du vägen nu då? Banoni. Level storm. Så. Okej. Okay. Nya grejer. Vad pratar du om? Jag vet inte. Jag är så distraherad av den här nya hästen. Jag vet inte vad jag pratar om. Precis, vi är liksom helt så här, häst. Vi är jättefascinerade, ursäkta oss liksom. Jag tar av detta från den här och så, gud vad mycket grejer jag har. Var ska vi ses? Okej, men ska vi ses uppe vid Morland där du vet? Nej, hubben igen. Ja, bara för där var ju att man kunde typ åka till röda snöstyg om jag inte har helt fel. Det blir bra. De är väldigt snälla med transporter under den här festivalen, måste jag säga. Ja, verkligen. Kunna åka till alla championat. Och... Vacker, alltså jag dör. Oh my god, alltså den är ju så fin. Men hade du det där interfacet som sagt när du handlade? Jag hade det gamla igen. Ja, nej, jag hade det gamla igen. Ja, men synd. Åh, nej, vad fin den är. Bra. Lup. Oj, så spring in i någonting. Titta på hästen från sidan. Alltså, de har inga speciella gångar där. Jojomensan. Men vad har du hittat nu då? Jag hittade det. Skritta. Och sen så, den har tölt. Nej, men så still. Det ser jättebra ut. Vänta, men det är ju en pasofino så. Japp. Det är en sån här. Det där är ju deras tävlingsgångart. De kör ju, alltså jag såg en film på, en del tror jag att den är helt onaturlig, men jag såg ett föl som höll på så där. De brukar ha träbrädor typ, och sen så tävlar de liksom. Hästarna springer på dem där. Men gud. Och sen har de vanligt tölt som man tar när man kör med W. Den här, alltså den är verkligen kolsvart. Den är så fin. Okay, jag är kär. Just det, ja. Om du undrar hur du ska ta dig till röda snöstig så har vi ordnat fram en transport som tar dig på nolltid. Okej, okay, så då står den transport här. Det är den där borta vid Skogsvaktans läger. Bara prata med Josef så han kan ta dig dit. Okej, okay, tack så mycket. Men vänta, det är någonting annat också. Jag ska kolla bak på mappen där nu. Ja, det är där borta. Okej. Okay. Men nu hittar jag inte transporten. Du inte transporten? Jag hittar den. Vad bra. Josef, tack. Hej, Stelly. Jag kan ju inte skjutsröra snarare stig. Vill du just ta dig iväg? Ja, tack. Gud, vad roligt att de... Alltså, undrar om det var meningen. Jag vet inte, men det roliga är att du kommer ihåg att de så här, vad önskar ni för ny hästras? Jag önskade på så fin och... Nej, det var roligt. Ja, det gjorde jag. Hade du kul på ridturen? Vadå? Vi åkte ju transport. Ja, precis. Välkommen till Röda Snöstig. Jag är glad att du är här. Låt mig berätta om Röda Snöstig. Det första du behöver veta är att du börjar rida på Röda Snöstig från den här tavlan där borta. Om du har några vänner du vill rida med så kan du börja på stiget samtidigt. Okej, men det är kul. När du har påbörjat en ridtur så kommer du att se några flackor längs vägen.
Om du följer dem så når du toppen av berget. Under ridturen så kommer du stöta på olika vänner och djur. Det kommer vara annorlunda varje gång du tar stigen. I slutet behöver du knyta ett rött snöre, därav namnet Röda snöret stig. Oroa dig inte, du får snöret när du börjar rida på stigen. Enligt legenden kommer bandet mellan er att vara evigt om du knyter det här snöret tillsammans med någon du tycker om. Oavsett om du knyter det med en vän eller din häst. Ja. En sista sak. Det är bara prata med mig om du vill återvända till huvudet nu. Alltså, jag har en häst med. Huvudhubben. Jag ger dig en dig och stormen skjuts tillbaka. Jag hoppas att du tycker om den vackra röda snöret stig. Okay. Fast jag tror jag har en annan häst som heter stormen. Nej, just det. Hade du haft det nya så hade det blivit en varning. Glöm inte att ta det blå uppdraget här. Ja, jag missade den nästan. Då får man också sådana poletter. Nej. Ja, så nu kan vi få mer poletter äntligen. Nu beger vi oss till röda snöret stig. Så måste man starta den här. Okej, na. Startar man den där, start. Åh, vad tjusigt när du kom travande på den där hästen. Den är ju... Visst är den fin? Ja. Ska vi tölta? Tulta? Tölta, ska vi tölta? Hur tultar man då? Skritta och så trycker du shift W. Nej, gud vad häftigt. Ja, så det här är ju deras så här, springa. Men jag är inte helt säker på att en Passofino travar. Alla gör nog inte det, men här står det någon. Står Alonso här för dig? Ja. Fick vi samma? Det här rapporteras om mystiska saker som har hänt på den här stigen. Ska jag följa dig till toppen? Vill vi ha sällskap eller inte? Kanske nästa gång. Jag vet att du klarar dig själv, men om du får syn på något, berätta för en ranger. Självklart, Alonso. Men vi är tränade av den bästa, eller hur? Ja, precis. Nu tältar jag igen. Jag kommer inte ihåg vad man shift W från skritt. Shift W, ja, skritt. Skrittar då, skit ut. Jag hade världens problem. La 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 la, kolla vad vacker. Eller hur? Så vackra de är. Nu börjar det regna. Gör det? Ja, för mig. Nej, det gör det inte för mig. Kommer du göra det? Det är solsken för mig. Alltså, hur fina är de här? Jo, det jag skulle säga färdigt var, någon gång så var det ju, de gjorde ju något så att det blev ett gult uppdrag av ett blått. Så att om man gjorde det så fick man XP till gubben igen. Och då var det så här, ja men ni fuskar om ni gör det, kommer jag ihåg. Det var, jag såg någon video. Ja, men då får vi fuska då. Ja. Jag blir mycket smickare. Vi ger ju pengar till Star Stable så de kan fortsätta jobba och göra fler hästar. Jag är en betalande... där var en varg för mig. Nej, oj. Här var det ekorrar. Ja, det var en varg som var rävar. Inte sprang på mig. Men... Okej. Okay. Vad värst var de springer fort. Det är massa som bara springer förbi oss. Ja, och vi tältar på här. Vi tältar i vår vackra. Mm. Jag tror det här är en Passofin. Den andra tror jag heter Passo Corto eller något sånt där. Det var en liten ekorre för mig, tror jag. Det var en varg som jag inte vill ha kontakt med igen. Va? Blir du uppäten? Nej, jag blev inte önskad, men det var nära. Ja, jag har inga vargar. Jag hade bara regn, men nu har det slutat regna. Det var ett sol hela vägen för mig än så länge. Tror du att de kommer släppa fler festivalshästar då? Eller? Hmm. Här springer ett fö. Nej men, jaha. Ja, nej men det är ju... Concord. Jag lånar samma flagga här från familjestallet. Det ser ut vad vi ska göra med Concord.
Ah. Åh, vad gulligt. Oj, nu gick jag in i berget. Det är samma sak. Det är inte samma sak att rida utan min öde häst. Jag önskar att hon kunde växa snabbare. Åh, men det förstår jag. Tycker lite synd om man. Men ändå liksom. Väntar man på något gott? Okej, vart ska vi nu? Det här. Jag blir lite förvirrad här. Här lyser det facklor för mig i alla fall. Alltså, de börjar lysa när jag kommer mot dem. Men där uppe är ju nog den, där uppe är för den här grejen. Japp. Nej men okay. Gud, nynnade jag just på Star Wars. Jag var med Gud. Det är ju inte 4 maj än. Du får hålla dig ja, lite. Jag får hålla mig lite grann. Ja. I 4 maj är en onsdag för annars. Du får göra en bar för att. Så att jag kan nynna. Okej. Okej, ja, nu använder du ett snöre. Ja. Använder du ett snöre. Till slut där. Nu är vi bästisar för alltid. Alltid. Röda snöre sig. Tyckte du om sigen? Klart vi gjorde. Nu fick vi sådana 3 igen. Och min, oj, står min lovet 2 nu. Om du klickar på Astrid igen kan vi åka hem, åka tillbaka till målen. Åh, nej men se där. Vad bra. Men där nere dock så hade vi ju att vi ska också valla djur. Ja, men det är ju, nej det är vid hubben. Är det vid hubben? Okay. Ja. Så det är bäst att åka tillbaka. Okej, okay. Om du vill åka tillbaka så bara till. Ja, det vill jag. Dock alltså ut. De börjar veta hur lata deras spelare är. Ja, men lite så. Extremt lata. Jag bara... Tack. Jag har ett gult uppdrag kvar här. Ja, jag tog ju det. Ja. Ska jag läsa det eller? Jag läste det. Eller, så, okej. Nu tar vi det här. Scott Buttergood hade med sig en supergullig flock med djur till festivalen. Men av hans ansiktsuttryck att döma så tror jag att han har hamnat i knipa. Vi borde prata med honom och ta reda på vad som har hänt. Jag undrar vem som lät den där snubben anmäla sig som festivalvolontär. Ja, det undrar jag med. Ja, då ska vi gå till Scott. Ja, det är han här. Ja, han är här borta. Hur är det? Kollade på honom förra veckan och undrade varför han stod här. Ja, jag undrar också det. Du råkar inte ha sett några djur vandra runt helt planlöst, va? Djuren skämmer ut mig. När jag för en gång skulle försöka göra en god gärning och volontärjobba på festivalen så går allt åt skogen. Jag vet inte hur djuren lyckades rymma, men jag måste få tillbaka dem innan någon märker och tycker att jag är en rodeo clown. Vänta lite. Misstycker du att det är sabotage? Kan det vara? Nej, knappast. Jag tänkte säga varulvar, men det är ju inte fullmåne. Snömannen kanske? Inte det? Ja, hur som helst. Djuren är säkert här. Har inte hunnit så långt. Kan du hjälpa mig att ta tillbaka dem? Åsnorna och fölen blir nog busenkla att hantera. Det är väldigt nyfikna och kommer följa dig tillbaka hit. Korna och fåren å andra sidan. Låt oss bara säga att det gillar att låta dig göra jobbet. Du behöver valla dem genom att rida bakom dem. Oh, nej. Det är ju samma som på ranchen då. Ja. Så nu ska jag se, små rymlingar. Jag skulle vara tacksam om du hade tid att hjälpa att hitta åtminstone ett av de försvunna djuren. Djuren kan inte ha sprungit iväg för långt i Måland, så förhoppningsvis blir det inte så besvärligt. Och då får man 3 sådana. Så detta är något nytt då. Gud, men det blir ju jättelätt då. Ja, lättare i alla fall, för jag tyckte det var lite knepigt. Ja, men du... Jag tänkte på det. Nu är det så här. Och vi kan åka tillbaks från överallt. Och jag igår på champet. Då borde kunna åka tillbaks till hubben härifrån varje champignat. Kan man det kanske? Jag har inte provat. Jag har faktiskt inte pratat med henne. Och jag har hittat ett får. Jag hittade en åsna. Nej, det är ett föl. Jag var lite långt från. Ursäkta, jag är inte blind.
Jag hittade två får. Svarta. Inte vita som på ranchen. Mm. Nej, det var vi. Alltså, fallet är så här, alltså du vet, Pip Långstrump. Åh, vad gulligt. Jättesöt. Men det är klart, det passar ju bra att Buttergood har svarta får, eller? Ja, det passar bra. Han är ju svart får hela. Precis. Okej, men inga höns här då. Alltså, hittar du flera? Jag hittar två får. Två form. Okay. Jag kan inte välja båda samtidigt. Det misstaget har jag gjort någon gång. Jag tänkte, ja men det borde ju gå. Eller hur? Ja men det går nog. Och sen bara, det här var lite svårare än vad jag tänkte. Jag har glömt av vilket får det var som var typ närmst. Har du hittat flera stycken eller? Nej, jag hittar bara en. Än så länge. Hmm. De här var mina offense, men jag undrar hur länge de här fågelässarna ska vara här. Ja, de, ja. De har varit här hur länge som helst. Ja, det har de faktiskt. Det kanske också är ett misstag. Ja, har de typ glömt av dem? Så, ja, jag lämnar tillbaka den här. Valla vilsna djur. Alltså, så du skulle bli en bra rancharbetare. Djuren har verkligen fäst sig vid dig. Tack för hjälpen. Jag fick 3 bara för att lämna in 1. Mm. Och 300 XP till hästen. Yay! Alltså, det här är fantastiskt. Det börjar kännas lite fånigt att stå här helt ensam. Om du hittar fler djur som vandrar runt i närheten så får du dem tillbaka till mig. Och så fick jag 3 igen och 100. Woohoo! Det hade kommit nya grejer också som man kan köpa på Letter för. Eller jag menar tvärtom. Nya grejer som man kan köpa för poletter. Nej, oh, herregud. Okej, ja, men då gör det ju så där. Då håller jag med dig. Ja, men... Vi ska ha allt. Gonna have it all. Ah, jo, här har vi ju... Vad är det här? Vad har du hittat? Jag hittade sadelväskor. Eller så här grejer som man ska ha i. En är full med äpplen. Men gud. Vad gulligt. Om man typ ska ha ridläger eller typ rida långt. Och så har man en sadelväska full med äpplen. Åh. Och så är det en med typ ryktborste och sponge. Och en med morötter. Åh. De är här alldeles vid Bobcats här i mitten. Ja. Jag vill inte släppa mitt får bara. Jag förstår det. Då ser vi om. Och sen har vi polettbutiken. Vad är det? Hallå, nappflaska. Va? Nappflaska? Sadelväska med fölskötselsätt. Vad är det här? Va? Nu! Ditt söta föl förtjänar ett eget skötselsätt. Vad är det de hintar med nu? Var är du? Det är alldeles... Var är vi i Bobcats? Jag är vid Bobcats fortfarande. Och det kan man köpa för poletter för 40. Jag har inte det längre bara för att jag har typ slösat alla. Men... Ja, där! Nu ser jag. Äntligen. Ser du mig? Nej, jag ser sadelväskorna. Ja, här. Men här. På den här. Ja. Här. Sadelväska med fölskötselsätt. Hur gulligt! Ah! Kommer vi få föl? Oh. Kommer vi kunna... Få föl. Jag hoppas det. Oh my god. Ja, det där måste vi ha. Västensätt. Ja, men här är ju västensätt då. Men de här grejerna kostar ju starcoins. Nej, västensätten kostar... jag gillar det linnet. Men den kostar för... Den måste vi ha. Jag gillar hatten också. Varför gillar jag västengrejerna? Jag hatar typ västengrejer ofta. Ja, men nu har du ju till din andra häst. Nu blir vi bra. En quarterhäst. Men det är nog bara för det är svart. Det är därför jag gillar det. Det var ju jättefint. Västengrejerna, eller hur? Ja. Men jag tycker bara typ om tröjan och hatten och så här rosorna. Och örhängena. Men jag tycker inte om västen. Va? Men jag är konstig. Ja, den var jättefin. Och handskarna. Jag ska se.
Har det kommit något mer, alltså typ i Bobcat så här liksom, om man kollar om nu? Nej, inget mer där. Ja. Ja, det är bara att samla massor med... Massor med poletter. Ytjjjjjj. Här har jag nästan allt. Här behöver jag bara hatten, tröjan, skorna, buketten och öringarna. Sen har jag allt. Av dressyr, det här guldfärgade rutsättet. Japp. Yep. Jag har bara köpt lite där. Sen bestämde jag mig för att jag skulle samla ihop. Jag kan köpa allt på en gång. Ja, alltså så har jag lite på mitt andra konto. Jag köpte lite igår tror jag på mitt andra konto. Är det någonting mer? Har det kommit nya grejer till där man kan köpa? Jag vet inte. Jo då. Så. Här är vitt sett i västern istället. Men den där toppen, den kommer man säkert att behöva till någonting när man ska klä ut sig. Jo, men alltså den toppen tyckte jag var snygg i båda. Ja. Det tyckte jag. Blommorna är jättefina. Och så tycker jag ju alltid om typ alltså rosetter och grejer. Ja, ja, jättesnyggt är det. Ja. Det blir lite här. Ja, men jag känner lite att det kommer ju vara typ lite sådär. Alltså, jag gillar ju alla handskar som är så här fingerlösa, så att där måste jag ha. Här kommer fler djur, det vill jag säga. Ja, djur. Där har jag köpt en och det finns en kvar. Har det kommit fler djur till här? Nej, det är fortfarande kaninen. Kaninen, ja. I Lifetime-shoppen? Ja, den har vi inte kollat. Den kan vi åka och kolla. Vi kollar hur de hoppar. Wee! Ska du på sidan? De var ganska gulligt ändå. De är jättefina. Jättefina. Och den här svarta, alltså jag dör. Ja, alltså det här kommer jag att vilja ha. Det här blir lite... Det här blir lika jobbigt som Melositan och sådana. Och stala. Du får byta klubbhöst. Nej, det var tomt här för mig. Ja, nej, det var från förra veckan. Jag hade inte hämtat. Stövlarna är från förra veckan. Ja, precis. Jag hade glömt att hämta dem. Jag märkte just att jag har silverstövlar till mina guldgrejer här. Skandal. Skandal alltså, hallå. Nu har jag på mig dem. Lite pass och kort då kanske? Kolla, kolla fint. Alltså, jag tycker det ser så himla roligt ut. Typ ballett. Ja, man kollar på så här tävlingar, då brukar det vara liksom dessutom tjocka gubbar som rider på de här små hästarna. Det ser jättekonstigt ut. Så ja, hur orkar ni? Ja, men det är någonting med gångarterna liksom. Det är som islandshästar, de kan ju bära mer per sin egen kroppsvikt. Ja, men det läste ju jag när i början av det här första dagen när det var det här, så sa de ju att de inte visste vad de skulle ta sig till med islandshästarna. Nej, just det. I början. Utan att de hade de som bara liksom keldjur mer eller mindre. Men sen så fick de reda på något sätt att de faktiskt kan bära en vuxen person. Mm, precis. Ja. Och jag tror att det hänger ihop. Det är samma med Pasofino. Men de är inte lika små som islandshästar, men de ska också vara väldigt viktbärande, har jag hört. Ja. Men gud vad fina. Och vackra. Jättefina. Ja, men som sagt, röda snarare stig har vi visat nu. Och det går som sagt väldigt fort. Man kan göra det i sin egen takt, eller ja, man kan tippa upp.
Eller så kan man köra full fräs, men du kommer alltid möta någonting nytt. Du kanske kommer kunna vad heter det? Få lite grejer på vägen, who knows. Och ja, det är också en grej att göra nu under tiden, antar jag, på grund av att det ger ju repoletter. Japp, det ger repoletter. Och också nu hitta, nu vet ju inte jag hur många djur det är. Jag ska se om jag kan hitta på... Ja, men jag kollade, 4 ska det vara. Okej, 4 djur kan du hitta till han, vänta nu. Scott Buttergood. Scott, the evil man där uppe som var... Sina svarta får. Men alltså, jag hittar massa panter. Jag bara byttar omkring här. Men samtidigt var jag så dåligt samvete för att jag köpte den. Ah. Varför? Jag fattade att den inte skulle släppas nu. Ja, fast du vet mig. Det kanske var bara surprise. Just det. Ja. Men jag menar liksom... De hade ju den där siluetten. Ja, men typ halva jag har köpt den nu. Ja. Men det var väl typ... Jag är så lycklig. Ja, var det någonting mer? Alltså det... Nej, det var väl det idag. Det var inte så mycket idag. Det enda jag läste var nu att det här med tävlingar. Om man blir månadens eller veckans bästa eller så vidare. De har nu ökat så att du får mer jordbrukskillings. Alltså mycket mer. Så satsa på det. Eller så kan ni dutta. Ja, du är obsessed här liksom med duttning. Så ja, det kan man också göra. Nej, men det läste jag lite snabbt. Ja, men det var ju jättebra. Ja, så om ni behöver JS så kan ni göra det. Och så har ni ju fortfarande de här. Jag hittade en ko. Va? Ja, jag just det. Jag bara hittade en ko. Och sen har ni fortfarande med 200 starcoins. Oh my god, nu sa jag starcoins igen. Nej. Du sa jag till en annan kompis också. Hon bara, starcoins! Jag bara, jag menar JS! Yes. Jordbrukskillings när ni, om ni inte kommer 1, 2 eller 3 i chat. Och om ni kommer 1, 2 eller 3 så kan ni antingen... Om ni inte vill behålla rosetten så kan ni sälja den. Och då får ni ju ännu mer. Jag vet inte exakt hur mycket det är. Jag kommer inte ihåg. Men ja. Så det är ett... alltså man känner ju bra med jordbrukskillings. Men det är bra. Då kan man liksom handla för det. Ja, och när du har 10 000. Tänk då på att gå hit till Morland. Eller till... vad heter det? Jovikstallet. Och köp någonting här. Ja, precis. Bara för att det andra finns ju hela tiden. Det här kommer ju försvinna. Ja. Kanske komma tillbaka liksom efter två år eller sådär. När de känner att vi måste sätta in något nytt i spelet. Nej, men... Ja. Men annars så är det ett bra... Åh, gud! Vad har du hittat nu? Flög. Nej, men bara typ flög från en ner till skottar. Det var ju bra det. Ja. Man får 300 varje gång. 300. Alltså, det är ju det mest... Alltså, man kan inte få mer. Nej, det är bra betalt. Ja, men alltså 300 i, för varje... djur du hämtar får du 300 testen. Ja. Det är helt extremt. Alltså det är verkligen ryttarfestivalen. Nu ska alla hästar bli levlade. Nu, alltså passa på att levla era hästar nu och kolla hagen. Och jag vet att en kompis gjorde misstag med det att ni sa, nej men jag har inga hästar att levla. Men då hade hon ju inte satt det på level. Jaha. I hagen. Så gå till hagen, sätter på level, då kommer alla level 1 hästar först. De som är level 1 eller de som ni har i liksom sämst level, eller vad man säger. Lägst level heter det. Först.
Och då så vet ni ju ifall ni har någon. Har ni alla level 15? Bra jobbat, säger jag. Ja, precis. Ja, bara för hej, vill ni levela åt mig? Hur många är det som har haft det som mål? Liksom? Jag ska inte köpa en ny förrän sen är level 15. Ja, men typ. Jag har haft det som mål hela tiden. Ja, med. Typ 20 hästar liksom, så står där bara... Ja, ja. Och så köpte jag en till. Liksom. Man bara, men duktigt. Ja, precis, vi köpte ju precis nu också. Ja, man bara, ja, jag måste köpa. Men man blir ju helt galen. Ja, ja. Men, nej, jag är glad. Vad tog du vägen? Nej, men jag springer runt här och letar djur. Du påminner mig om att det fanns djur. Jag hittade ingen. Jaha, jag bara, hallå, du försvann. Ja, ja. Ja, men jag kommer. Du försvinner. Den här araben är så fin. Är du vid köpehästarna? Nej, jag är vid nästan vid stallet. Jag är vid korsningen. Men, vet du vad? När jag klickar på de här nya hästarna som är på här, då har jag det nya interfacet. Så det är bara häst. Va? Nej, jag är uppe vid hubben. Jag trodde du var där. Målen. Mm. Är du nere vid stallet? Jag kommer. Och nu, jag springer ner så att nu kommer vi att springa om den. Bara för att jag ska kolla detta ifall det var någonting fel bara. Ja, men kolla ska du se. För jag, där, då ja, hade jag men här är det nya. Mm. Så det kanske bara de släppte på de här festivalshästarna kanske. Ja, och förresten, påminnelse. Mm. De gjorde ju fel med att de råkade ta bort de gamla hästarna alldeles tidigt. 1,5-arna. Så nu är de tillbaka igen. Men nu är det, alltså, köp dem nu om ni vill ha dem. Det är 2 veckor, eller? Ja, alltså nu är det liksom, de tar bort dem snart. Jag kommer inte ihåg vad jag sa. Men läs nyheterna för mer information på det. Men det stod liksom, nu försvinner de liksom snart. Så. Det är... Passo corto! Tror vi överlyckliga här. Ja, okej. Men ni har det så bra så tröttar vi då för idag. Ja. Så hörs vi. Hej då! Hej då!